Sundom UF ordnade långskärsdans lördagen den 15 juli. Det här blev tredje evenemanget efter det långa uppehållet. Långskärs fiskehamn ligger cirka 12 km från Sundom centrum och man tar sig ända fram med bil, samtidigt som det också är populärt att besöka evenemanget med båt. Under evenemanget kunde besökarna också ta del av alkoholförsäljning, kaffe, dopp och korv. För musiken stod dansbandet Replay. Replay består idag av Tina Martin, sång, keyboard och dragspel, Carl Gustav Byskata, gitarr, Stig Marins, trummor och Kai Holm på bas. Damn.
Dansen hade 288 inbetalda och cirka 60 funktionärer under förberedelserna, evenemangstiden och städningen. Sundom UFs ordförande Elisabeth Henriksson började arbeta med att ansöka om de olika lov som krävs för ett dylikt evenemang redan i maj månad och har fått konstatera att varje år har regionförvaltningsverket höjt på sina taxor. Elisabeth vill hälsa till alla att arbetsgruppen för evenemanget är mycket tacksamma för all den talkokraft som visat sig. Vi vill tacka för all hjälp. Sittande styrelsen är överens om att inte arrangera långkärsdansen 2024. Skulle det bli en ny styrelse för nästa år och de är villiga att arrangera dansen så är det ju en helt annan femma. Ta kontakt med Sundom UF ifall just du har intresse för att jobba vidare med långkärsdansen. På juldagen den 25 december ordnas dans på UF-lokalen. Thomas Fantz kommer att stå för musiken. Om du är intresserad av att dansa, lyssna på livemusik och att träffa andra människor är det ett perfekt tillfälle att delta och samtidigt stödja Sundom UFs arbete med att främja dansmusiken.